Hallå! Då ska vi gå igenom hur ni öppnar det här Maya-projektet så att ni kan arbeta med spelkartongen. Så börja med att gå in på uppgift 06, Redesign brädspel, där vi har lagt ett Maya-projekt-spelkartong.zip. Hämta den. Och när ni har hämtat den så bara öppna. Och i den ska ni se spelkartong, en mapp bara. Den ska ni slänga in här. Så ni går in på Documents. Så ska ni se Maya Projects. Nu har jag redan lagt in den en gång, men ni kommer förmodligen inte se det här. Så bara släng över den här spelkartong från zippen in dit. Så, nu är det klart. Då kan jag öppna Maya. Nu måste vi säga åt Maya att den ska läsa från det här projektet. Då börjar vi med att gå in på File. Och långt ner här så ser ni något som heter Set Project. Och eftersom vi har lagt den här i standardmappen för projekt så kommer den dyka upp här om ni har lagt den på rätt ställe. Så välj den, spelkartong, Set. Då vet Maya nu att den ska läsa från det projektet. Då kan vi gå på File, Open Scene. Och eftersom vi är i, vi har satt det här spelkartongprojektet så kommer vi och se direkt, förhoppningsvis, att det står spelkartong.mb här och det är den filen vi ska öppna. Vi behöver inte spara någonting som vi har gjort. Då har vi öppnat den. Förhoppningsvis ser ni att det står saker på den här kartongen. Annars trycker ni på den här knappen som står Textured, som befinner sig här uppe i själva perspektivrutan. Annars, om ni ser allt ser rätt ut här, så markerar lådan. Och sen går ni till shadern. Det gör ni via att trycka fram attributeditorn som är längst till vänster av de här knapparna. Förutom den där, den behöver ni inte tänka på. Och gå till matte game i den här. Då har vi markerat den shadern, eller det materialet som ligger just nu på den här lådan. Och som ni ser här till höger i color, så har jag lagt in redan nu att den här texture-spelkartong är den filen den ska läsa från. Så trycker jag Open här så kan jag välja den igen, exempelvis om ni vill byta, kanske döpa om den här så att ni vill ha kvar den här gamla. Det behöver ni inte göra för det här dock. Så jag trycker Cancel. Så då vet vi att den här den ska läsa från. Då kanske vi vill gå in och ändra den. Så då kan vi gå in i projektet som heter spelkartong. Source Images är där ni ska lägga allting som den ska läsa ut från. Och där har jag lagt två stycken mallar, en för Illustrator och en för Photoshop. Öppna, ja nu öppnar jag den för Photoshop, ni får öppna vilken ni vill, vilken ni helst ska jobba i. Det är upp till er, men jag öppnar den för Photoshop. Då ser det ut så här. Det ni ser här är själva lådan utflikt, det vill säga UV-mappad. Och jag har lagt lite hjälptext i den. Vill ni slå av den helt så kan ni trycka på den här som, mappen som jag har gjort som heter UV. Jag gör ett nytt lager bara för att visa en ändring. Och så gör jag bara en ny ruta här över toppen. Bara för att visa. Så ni ser att jag har gjort toppen röd. Och så säger jag att jag är jättenöjd med det. Då går jag in på File, Save As. Och nu måste jag ju ändra så att jag ska spara över en PNG. Då går jag in här, går ner till PNG, så att jag ser Texture, spelkartong, markerar den och sparar. Nu går jag tillbaka in i Maya och ska kika på vad jag har gjort. Och det första ni ser här är att ingenting har ju ändrats här. Det är för att vi måste manuellt säga åt Maya att den ska läsa om filen. Och då går jag tillbaks, kan trycka på den här igen, själva lådan, se till att jag är inne i attributeditorn, hitta på mitt material som heter material-game just nu för min del, och så trycker jag på den här lilla rutan som det står sample bredvid. Då läser den om alla filer som jag har connectat in i min shader här. Och det är så ni arbetar för att kunna uppdatera den här